Hej, idag ska jag göra min London-haul där jag visar grejerna jag köpte när jag var i London. Och har du inte kollat mina London-vloggar tycker jag du ska göra det. Sen jag kom hem i London har jag varit sjuk, jag är fortfarande sjuk. Don't feel real good. Men jag ska visa grejerna och jag har inte köpt så mycket. För att det är rätt ovärt att handla när man är i London, för att det är så jävla dyrt, för att pundet är så himla högt. Det jag tänkte börja med att visa är i alla fall att jag köpte en moisturizer på Boots. Och det är Simple Sensitive Skin Experts Kind to Skin Replenishing Rich Moisturizer. Och jag bara stod där inne och behövde spendera pengar, för jag hade cash. Jag hade spenderat, så jag bara, vad ska jag köpa? Jo, jag behöver en ny moisturizer. Och jag har testat den de senaste dagarna och jag tycker om den jättemycket. Alltså den återfuktar verkligen. Den här kostade typ 5 pund och jag tycker det var skitbra. Skitbra. Och jag älskar också att det är väldigt stor förpackning, det är 125 ml. Så jag är jättenöjd med den här. Sen tappade jag bort mitt läppbalsam, eller den var typ nedknöld i väskan, jag orkade inte ta upp den, så jag köpte en ny. Och då köpte jag ett Nivea Lip Butter. Och det här är ju bara original. Jag har det här i Vanilla and Macadamia och jag älskar det. Alltså jag älskar Nivea Lip Butters. Alltså det är typ det bästa läppbalsamet någonsin. Så jag köpte ett original och det här var bara väldigt billigt. Men det köpte jag. Ja. Sen också inne på Boots har jag köpt lite smink ifrån Sleek. Och först köpte jag den här blushen och det här är färgen Flushed. Och jag liksom kollade på rougerna för att jag behöver lite nya rouger och så. Och jag fell in love. Alltså, det här är finast. Alltså, det här är nog min favorit av att jag köpte den. Men alltså, den är så fin. Jag vet inte om ni är redo på det här. Alltså, helt seriöst. Oh my god, it's so beautiful. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara den här färgen. Men det är liksom en lite mörk röd mauv. Grejen med det här är att det inte är så himla pigmenterat på kinderna och det är väldigt lätt att blanda ut, och alltså det blir bara så bra. Alltså jag har aldrig sett ett snyggare rouge i hela mitt liv och det blir så himla bra på huden. Jag får mig att det kostade runt kanske 4-5 pund och jag är så nöjd. Alltså finast jag sett hela mitt liv. Jag köpte också Sleeks CC Cream, så jag har velat testa jättelänge. Dock blev jag lite chockad för att förpackningen är så himla liten. Jag trodde den skulle vara mycket större. I alla fall så köpte jag den i färgen Fair, vilket är den ljusaste. Dock så, när jag öppnade den tyckte jag inte att den var inte riktigt min hudfärg. Den är mycket mörkare, eller inte mycket mörkare, men lite mörkare och lite för gul. Dock, när jag väl testade den på ansiktet så syntes inte det. Vilket jag tyckte var jättebra. Jag köpte också Sleeks Face Form Contouring and Blush Palette. Och det här är också i färgen Fair, vilket är den ljusaste. Och detta är en rouge, en highlighter och en bronzer. Och det ser ut så här. Bronzern är jag lite besviken på, för jag tycker att den är lite för mörk. Och på huden tycker jag att den blir typ röd. Alltså, när jag liksom tar på den så ser det ut som att jag har typ har kliat mig. Liksom, alltså, det blir inte bra. Men rouget är jättefint, dock är det väldigt skimrigt. Så om man inte gillar det ska man inte köpa den här. Och speciellt är highlighten så fin. Alltså, jag älskar den här highlighten. Den är helt fantastisk. Och den är liksom perfekt
skimrig. Och den är jättebra att blanda ut. Och alltså, nej, det blir så fint. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Alltså, helt fantastiskt. Spegeln i den här är också jättebra. Det känns som en så här konstig grej att säga, men det är verkligen så här, den här spegeln, den är så bra. Alltså, den är så liksom skarp och klar. Alltså, gud, mina ögon tåras så mycket för att jag är sjuk. I alla fall, sist men inte minst så köpte jag en ögonskuggspalett från Sleek, och den här heter Oh So Special, och jag har velat ha den här så himla länge. Och när jag sen kollade på den i affären så blev jag så besviken. Jag bara, den är inte alls lika fin som den är på internet när jag liksom har tänkt beställa den. Alltså, den är inte lika fin som på bilderna. Men jag köpte den ändå. För att jag har velat ha den så länge, så jag bara kände såhär, det skulle kännas som ett misslyckande att inte komma hem med den här. Och när jag kom hem efter att jag hade köpt den och öppnade den, alltså, girl, I fell in love. Jag vet inte varför den inte var fin i butiken, men jag är så glad att jag köpte den. Den ser ut så här. Det är liksom en blandning av olika skuggor, men det är mest rosa och bruna skuggor. Och sen har vi även två stycken här nere som är, det är en blå och en typ lila brun som är så himla fin. Jag typ dör. Jag älskar den här paletten och jag är så himla glad att jag köpte den och jag använde den idag när jag sminkade mig. Jag blev också så imponerad av att de glittriga och skimriga skuggorna, de faller inte ner någonting under ögat. Det är så himla bra. Det var allt jag hade köpt på Boots, och nu är det bara grejer från Primark kvar. Och jag köpte inte så mycket Primark, jag köpte alltså lite presenter. Men det är inget jag kommer visa i den här videon. Jag köpte i alla fall en takeaway-mugg. Den kostade 3 pund och jag har använt den här jättemycket sedan jag köpte den. Jag är så nöjd med det här köpet. Det ser ut så här, det fanns jättemånga olika designer. Och så är det sån här liten öppen grej. Ser ut så här inne, och så kan man ha liksom kaffe, te, varm choklad. Jag känner att en takeaway-mugg är liksom ett statement för hösten. Liksom, vem klarar av att gå till skolan utan att ha med sig någonting? Nej, ingen. Också nu till hösten köpte jag ett par tofflor. De ser ut så här. Alltså, de hade så många olika tofflor, så jag velade så himla mycket mellan liksom alla. Men kom fram till att jag ville ha ett par som är liksom höga. För att jag tycker bara det är mycket skönare, för om man har typ lite så här korta byxor eller om man har typ tights, så att det blir så här ett glapp mellan liksom foten och där tightsen börjar, så liksom då täcker det. Alltså, ja, jag vill ha på höga, och de här är så sköna. De är fleece på insidan, så de är jättevarma. De här kostade 6 pund och ja, jag har bott i dem sen jag köpte dem, och jag älskar dem, de är så himla mysiga. Sista grejen jag köpte är också den bästa, det är därför jag visade den sist. Och det kostade 12 pund, och kommer ihåg när förra gången jag var i London så gjorde jag också en London haul, och där köpte jag en Batman pyjamas. För att är det någonting Primark har så är det pyjamasar, och jag är en sån stor sucker för så här fula pyjamasar. Alltså, så mitt största mål på Primark var att hitta liksom the most amazing pyjamas ever. Och det gjorde jag. Jag hittade något som slår Batman pyjamasen. Oh yes. Är ni beredda? Det är en pyjamas med minioner som har tomteluvor på sig. Alltså, tröjan ser ut så här, och jag älskar att det är lite längre arm på den. Och sen ser den ut så här, och det står "This the season to party."
It's so cute! Jag önskar jag kunde säga att jag bara köpte den för att den är rolig. Men jag har haft på mig den varje dag. Alltså, när jag kommer hem så byter jag om till den här. För att det är så himla skönt. Och jag älskar liksom modellen på den. För att byxorna framförallt, det är liksom en nästan lite leggingsmodell. För de är liksom lite tajtare. Och alltså, det är så mysigt. Så jag vet inte vad jag ska ta mig till. Alltså, ja, jag är 6 år. Men jag står för det. Det var i alla fall allting jag köpte i London. Och jag hoppas att ni tycker om den här videon. Ja. Kolla in mina London-vloggar. Tumma upp den här videon om ni tyckte om den. Så får ni ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hejdå!